lärt mig nu här åt. Och sen så spelar vi Fiorioliolej, basfiol och flöjt. Och sen så kan vi ju dansa ihop. Och då kör vi en galoppring, det vill säga att man hoppar så här åt vänster. Vi provar, får vi se. Vi är de musikanter. Men den var ni duktiga på.